ماه فقط مال من نبود. Månen var inte bara min. Författare är Asharaf Bagheri. Hon är journalist och författare och förläggare från Teheran i Iran. Och det här är hennes första barnbok som har kommit ut på svenska. Och illustrationerna har Hoda Haddadi gjort och hon är illustratör från Iran. Och jag kommer läsa den här boken på svenska och Farahiba kommer att läsa på persiska. شبی که مانلی خسته و تنها بود و حوصله اتاقش را نداشت از خانه بیرون رفت تا آسمان، ستاره ها و ماه را تماشا کند. همیشه همینطور بود. وقتی از تنهاییش خسته می شد خودش را به تماشای آسمان سرگرم می کرد. مانلی و انسام هما این کول. Hon var trött på sina leksaker och på sitt rum. Hon gick ut i trädgården för att titta på månen och stjärnorna. Det spelade ingen roll om det var klart eller molnigt. Maneli fick aldrig nog av att titta på månen. او ماه را در آسمان زیاد دیده بود و هیچ وقت از دیدنش سیر نمی شد. برخی شبها در آسمانی روشن و شفاف و گاهی در آسمانی ابری و گرفته ماه را تماشا کرده بود. وقتی که آسمان ابری بود، ابرها مدام شکل عوض می کردند. آنها گاهی لباس ماه می شدند و گاهی هم ماه با ابرها قایم باشک بازی می کرد. بعضی وقتها ماه یواشکی از پشت ابرها سرک می کشید و به زمین، آدمها و مانلی نگاه می کرد و می خندید. Molnen bildade ibland olika figurer eller såg ut som månens kläder. Andra gånger så lekte de kurragömma. Då stack månen fram huvudet bakom molnen. Den tittade ner på jorden och tittade på människorna och på Mannelli. Den här natten såg månen annorlunda ut. När Mannelli tittade på den såg hon en liten flicka som liknade henne. Flickan i månen dansade och log mot Mannelli. مانلی تصمیم گرفت خودش را به دختر آسمان برساند و از او خواهش کند که ماه را به او ببخشد. او برای اینکه سراغ ماه را از دختر آسمان بگیرد باید راهی طولانی را طی می‌کرد. اما ماه آنقدر زیبا بود که مانلی می‌توانست همه راه را بدون آنکه خسته شود با شادی و شوق طی کند. Maneli bestämde sig för att söka upp himlens dotter och be henne om att få månen i present. Maneli hade en lång väg framför sig. Men månen var vackrare än någonsin och hon kände att inget kunde stoppa henne. سرانجام به دختر آسمان رسید و در حالی که شاخه ای از درخت آرزو را به او می بخشید سلام کرد و گفت: من بدون ماه نمی توانم زندگی کنم. می توانی به من کمک کنی تا ماه را به خانه ام ببرم؟ دختر آسمان با تعجب به مانلی نگاه می کرد. او نمی خواست و نمی توانست ماه را به مانلی ببخشد. اما مانلی به خواهش و اصرارش ادامه داد. دختر آسمان که می دانست مانلی برای رسیدن به ماه راهی طولانی را طی کرده است، دلش برای او سوخت، خواسته او را پذیرفت و ماه را در آغوش مانلی گذاشت. När Maneli till slut kom fram hälsade hon först på himlens dotter. Sen räckte hon över en gren från önsketrädet som hon tagit med sig till henne och fortsatte: Jag kan inte leva utan månen. Jag bara måste ha den. Kan du hjälpa mig? Himlens dotter tittade förvånad på Maneli. Kunde hon verkligen ge månen till Maneli? Maneli fortsatte att böna och be.
Himlens dotter visste att Maneli hade kämpat och rest lång väg. Hon tvekade en stund, men sen gav hon månen till Maneli. مانلی باورش نمیشد. مگر میشد که ماه دور و زیبا مال او شده باشد. احساس میکرد ماه را از همه عروسک‌ها و دوستهایش بیشتر دوست دارد. او برای بردن ماه به خانه‌اش کمی کوچک بود، اما ماه آنقدر سنگین نبود و او توانست با عشق ماه را در آغوش بگیرد و به سوی خانه‌اش راهی شود. Maneli kunde inte tro sina ögon. Var det verkligen sant att hon höll den vackra månen i sina armar? Hon kände redan att hon älskade månen mer än alla sina leksaker och vänner. Månen var både stor och tung och Maneli var liten. Hur skulle hon orka bära den? Hon höll kärleksfullt men hårt om månen hela vägen hem. När Maneli stod utanför sitt hus höll solen på att gå upp. Hon öppnade dörren och utan att ge ifrån sig ett knyst smög hon in på sitt rum och ställde månen i ett hörn. وقتی به خانه رسید، آرام و بی صدا اما خوشحال در را باز کرد. پاورچین به اتاقش رفت و ماه را در گوشه ای نشاند. او به هیچ یک از دوستانش از ماه چیزی نگفت. اگر آنها می دانستند که ماه مهمان مانلی است، شاید به او حسودی می کردند و ماه را از او می گرفتند و به خانه خود می بردند. مانلی آن روز را در کنار ماه زیبا و عروسکایش به شب رساند و کسی از ماجرا با خبر نشد. زمانی که شب آمد، اتاق مانلی نورانی شده بود. انگار تمام چراغ‌های دنیا را در اتاق او روشن کرده بودند. هی به اتاقش نگاه می‌کرد، هی به ماه. از شادی در پوست خود نمی‌گنجید. اما کمی که گذشت، یک بار نگاه مانلی به صورت دختری افتاد که در ماه نشسته بود. دخترک به پنجره پر از شب نگاه می‌کرد و انگار نمی‌خندید. مانلی نگاه دختر ماه را دنبال کرد. آسمان شب بدون ماه سیاه و تاریک و ترسناک بود و جای ماه در دل آسمان بسیار خالی بود. او دوباره غمگین شده بود. احساس میکرد از اینکه ماه مال اوست دیگر خوشحال نیست. با خودش گفت بسیاری از بچه های دنیا از شبهای تاریک و بی ماه میترسند و گریه میکنند. نگاهی به دختر ماه کرد که لبخندش را از دست داده بود. Maneli ville inte berätta om månen för någon av sina vänner. Då skulle de kanske bli avundsjuka och försöka ta den ifrån henne. Maneli stannade i sitt rum hela dagen tillsammans med sina dockor och den vackra månen. När natten kom var Manelis rum mer upplyst än alla andra. Det var som om alla lampor i världen var tända i hennes rum. Maneli var överlycklig. Innan Maneli gick och la sig och sova tittade hon ut genom fönstret. Natten utanför var kolsvart och hotfull. Det kändes som att himlen saknade månen. Maneli kände sig inte glad längre, trots att hon hade månen. Hon sa till sig själv, himlen är inte lika vacker utan månen. Och många barn kommer vara rädda för mörka nätter. Maneli tittade än en gång på flickan i månen. Flickan log inte längre. حالا به یاد می آورد چرا دختر آسمان نمی خواست ماه را به او ببخشد. از این آگاهی دلش سوخت. او راه درستی پیدا کرد. روی ماه را بوسید و او را به آسمان و شبهای تاریک برگرداند. ماه فقط مال مانلی نبود. Nu började hon förstå varför himlens dotter inte hade velat ge henne månen. Maneli blev ledsen och tänkte att hon måste komma på vad hon borde göra.
funderade och funderade. Sen gick hon fram till månen och gav den en puss. Manneli hade bestämt sig. Hon skulle lämna tillbaka månen. Månen var ju inte bara hennes. Jag som läste på svenska heter Ylva och Faraiba läste på persiska. Visst är det ganska nyttigt att vara den som inte förstår. Jag minns en gång när vi hade en arabisk teater här på biblioteket och jag hade fått höra i förväg av skådespelaren att teatern skulle handla om Nils Holgerssons underbara resa. Så började teatern och jag tyckte att jag visste ju hur Nils Holgersson gick till, vad som hände i den berättelsen. Jag förstod ingenting i hela teatern och publiken skrattade och var helt med i berättelsen. Men det var väldigt nyttigt att vara den som inte förstod. Och så kan ju du också göra med din barngrupp om till exempel du själv kan något annat språk än svenska eller om du har en kollega som kan ett annat språk. Då kan man ju låna tvillingböcker från till exempel biblioteket eller bokcentralen och så turas man om att läsa på de olika språken. Och det är ganska coolt att testa och läsa med alla barn i barngruppen, både de som kan språket och de som inte kan. Lycka till med era mångspråkssagostunder!